Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska jag göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag vet inte hur många förslag jag har fått genom typ det senaste året att jag ska göra en challenge där jag bara får loota, fiska upp mina vapen. Och här är den äntligen. Vad fan. Den här challengen har ni velat se sedan chapter 1, sedan fisket kom in. Jag har inte gjort den förrän nu. Jag hoppas inte det får se. Vad fan. Hoppas ni kommer gilla videon. Jag hoppas ni kommer gilla videon. Och gillar ni det jag gör så är det bara tumme upp videon, subscribe jättegärna och använd Creator-kort kebab för det supportar mig väldigt mycket. Och sen så är det just nu fri frakt på min merch fram till och med lördag den 30 januari. Du missar inte det, det finns länkar till beskrivningen. Om det är merch ni vill ha så passa på nu när det är fri frakt. Men vi hoppar in i videon, ni får det fett bra, vi ses. Hej då. Jag ska ta något, jag behöver ju någon fiskeskin då. Vem ska man ha då? Har jag någon riktig fiskare? Är det någon av dem man ska ha då eller? Vi kör fiskan. Vi tar han här så. Nej, vi tar han. Fan, ser cool ut. Nej, han är så som mer som en fiskare, eller hur? Fiskaren är här och det är dags för att jag bara får loota mina vapen från vattenpölar. Alltså fiska upp mina vapen. Har aldrig gjort denna. Jag kunde gjort denna för 5 säsonger sedan. Men jag ville vänta till season 5 i chapter 2 eftersom då är hypen död. Förstår ni? Nu är ju denna fiskehypen död. Det är ingen som håller på att fiska. Så då passar jag på att göra det. Nu finns det gott om pölar till mig. Ja, då kör vi här då. Följer till och med skogshugga yxan. Dagens challenge. Fiska upp mina vapen. Jag har en fråga till er alla. Hur lång tid kommer det ta för mig att vinna denna dumma challengen? Den borde vara relativt lätt. Men man vet aldrig vad som kan hända i Fortnite. Det kan ju hända exakt vad som helst. Eller kommer det ta A 0-30 minuter, B 30 minuter till en timme, C 1 timme till 1,5 timme eller D 1,5 timme till oändligheten eller tills jag helt enkelt kastar in den vita handduken och ger upp. Jag tror fan det blir en B. Jag tror det blir mellan 30 minuter och en timme. Jag hoppas att det blir en A såklart. Vill ni hälsa något till YouTube? Jag kommer ta med alla namn som jag läser. Filip, Oliver, Kevin, Arman, Albin, Hampus, Filip, Arvid, Victor, Emme, Jimmy. Hahaha, vem heter hahaha? Melvin, Theodor, Frank, Einstein, Eminem, Siv, Glenn, Bert, Torsten, Thor, Harry, Amanda, Jonathan, Oliver, det har jag redan läst. Filip har jag också redan läst. Heter alla likadant eller? Morsan, Morsan. Säger ni Morsan eller Morsan? Alltså ni ska säga mamma, men ni ska säga liksom mamma i Morsan. Säger ni du Morsan eller Morsan? Eller Morsan? Okej, nu kommer jag inte säga mer namn, nu kör vi. Chat goes brrrr. Chop, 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 chop. Skubudupappa. Ja, hittills har jag bara fått upp fiskar. Vet ni, en smart sak som jag kom på nu. Nu ska man ju inte använda blått fiskespö. Men det är många som inte vet det, men ett blått fiskespö får man bara upp fiskar med. Innan trodde jag att med ett blått fiskespö så fick man upp mer bättre vapen. Typ epic vapen och lila vapen eller legendary vapen och sånt. Men jag har ju gått runt i typ 4 säsonger och trott fel. Eller nej. Hur länge har blått fiskespö funnits? En säsong då. Eller två. Visste ni det? Oh, där har vi första vapnet. Blå attack. Visst får jag inte upgrada. Det är väl lite fusk. Eller? Jag tror det är lite fusk. Vad ska man ta nu då? Jellyfish. Ingen upgrade. Skubidu pappa. Kom igen nu då. Oh, a sniper. Nice. Jag behöver bara en AR sen är jag redo att slakta. Vad tycker ni om denna pickaxen by the way? Skala 1-10. Jag har hört att det är den nya svett. Det här är den nya Starwind. Den nya svett Maximus. Där har vi en. Oj, det var min sniper jag skulle ta fram där. Inte fyren. Oh, vad det blev. Här har vi en. Åh, det var sådana. Han missade mig. Helt stillasittande. Rakt i facet. Jag säger ju det. Det går även utan hunting rifle. Oh, jag trodde det var en till rakt i facet. Ah, jag trodde. Det var fan en believer där. Han hade typ ingen mats. Skurrapapapapa. Skubudupapa. Ja dun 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 dun. Ja dun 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 dun. Skubudupapa. Ja dun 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 dun. Ja dun dun. Men kom upp då. Nej. Skubudupa. Skubudup. Gibbid. Men hallå. Hallå. Nej, vänta nu. Var du CEO of cringe? Vad betyder det? CEO of cringe. Rakt i facet. Säger ju det. Ja. Och du CEO cringe. Där har vi den. Tar vi den med minisarna. Så. Har vi en till?
Nej, vad fan går du efter mig för? Det är ett coolt skinnet, jag gillar det. Chatten, är det? Är jag CEO of cringe? Jag trodde inte man sa cringe länge. Säger man fortfarande cringe? Jag hänger inte med bland alla P12-slang. Nej, nu ska jag fiska upp en nara. Kom igen nu då. Där har vi den, tack. Kan vi göra slut på denna fiskepölen? Där har vi den med, tacka. Och så kan vi ta den med. Där har vi aran. Vi tar den, boom. Och sen dricker vi den, boom. Och nu är jag Gucci. Nu kör vi. Nu ska jag vinna denna challengen. Det kommer bli one shot. Det kommer bli alternativ A som har rätt. CEO betyder typiskt av någonting. Okej. Okay. Så jag är alltså CEO of cringe. Ja, men det är skitbra att veta. Jag har faktiskt sett det på TikTok som fan. Folk skriver CEO. Typ så här. Ni vet de här skämten på TikTok när man gör grejer med djur. Till exempel att ett djur spelar piano. Kommer någon ihåg det? Har någon sett någon sån på TikTok till exempel? Eller att ett djur spelar dator eller så? Har ni sett någon sån på TikTok? Eller något liknande? Ja. Det såna skämt var ju, det blev ju populärt när Vine kom ut typ 2013. Då var det ju en som hette Curtis, om någon vet vem det är. Han gjorde alltid så med sin hund, skaffade så här fake hundben och gjorde massa grejer med sin hund. Och så när man ser det nu på TikTok så ser man i kommentarerna att folk skriver CEO of 2013. Eller ja, är det samma sak som CEO of cringe? Ah, jag skulle precis dra han rakt i facet. Kolla nu här. Ska jag tolka det som samma sak? Kolla nu här. Kolla nu här. Ni har aldrig sett någon... Ah, nej. Ska jag ta han? Nej, jag måste ta han. Jag måste visa min värdighet. Hur länge ska jag jaga den här bilen? Vart tog han vägen? Där har vi han. Nu kör vi. Håller han på med? Hur länge har jag gått efter han här? Kolla nu här. Jag kommer dra han rakt i facet. Kolla nu. Rakt i facet! Hej, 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 hej. Där har vi den. Alltså detta har blivit 100% rakt i facet. Vänta. Har detta gått från en fiske-challenge till 100% rakt i facet-challenge? Är det det vi har dratt denna challengen till? Ni vet väl att jag har gjort en rakt i facet-challenge innan. Till och med två tror jag. En gång när jag... Nej, en har jag gjort. En. En rakt i facet-challenge. Har jag tidigare. Nej, vi drar väl vidare. Nu har jag fullt med mats. Oh, där har vi en där borta. Kolla nu här. Ska det bli fjärde rakt i facet? Oddsen är inte på min sida. Typ 300 meter med en liten lätt vind åt norr. Vilket innebär att jag behöver sikta 30 grader norr om huvudet. Typ exakt. Steady. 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 Oh. Vänta. Snart. Rakt i facet! Han var kanske inte grym. Oh, gröna sådana här skins är alltid bra. Jag känner till dem här. Oh, det är så nära rakt i facet. Jag tänkte precis säga, har jag ens använt den AR-en detta gamet? Okej. Okay. Nu lägger jag ägg, okej? Du lägger ägg. Get down. Okej. Okay. Måste ladda. Ah, ja, den var redan laddad. Ja, oh, missade den. Rakt i facet. Vi behöver gå dit. Han är cracked. Han död. Ingen rakt i facet. Fan, jag skulle tagit hans mats. Åh, skulle tagit hans mats. Det här kan vara kört nu. Åh. Nu fattas ju bara lite Maurados. Tankar stormar lite. Det är okej. Okay. Hur mycket mats har jag? 100. Ah, okej. Okay. Ja, vad tror ni då? Är det kört? Jag är rädd för Maurados. Det är en one shot. Så vi drar hit här. Jag behöver bara samla lite mats. Den är jag på banan igen. Jag behöver typ gå upp här bak, va? Han hade ju sniper. Nej, det hade han nog inte. Nu är det fokus allihopa. Tre kvar.
En mot en. Jag har typ inga mät, så här får jag ju typ ingenting. 5 kills. 4 rakt i facet. Wow! Ah, han kommer in där. Fan med då. Jag är död. Oh my god. Jag är död. Hur mycket mats har jag? Noll! Jag har noll mats! Jag är i zonen. Det här är kört. Oh my god. This is it. Jag är så död. Jag är ledsen. Nej, det är det ju verkligen noll. Det finns inget hopp. Här finns inga mats att ta. Det är kört. God. Fan. Jag behöver typ hugga ner han. Oh my god. Upp! Det är inte rättvist. Jag kommer att förlora denna. En hit idag, ja. Jag är död. Jag är död. Jag har ingen HP. Jag är så död. Jag har 30 HP. Aj, fy fan vad orättvist. Ja, det där är bara orättvist. Aj, vad ledsen jag blir. Ja, det var fan ändå bra spelat. Jag förtjänade den. Kör vi här igen då. Fiska upp mina vapen. Nu landade jag ju ut. Fan, det här var inte bra, detta landningsstället. Ni som gillar fiska, har ni fått upp någon fet gädda någon gång? Eller torsk? Jag kan berätta en grej. En gång när jag var ute och fiskade så fick jag upp typ över 50 torskar. Och det är sant. Vi fick så mycket torskar så vi fyllde 2 hela så här jättestora backar. Alltså kartonger och backar. Ni vet. Över 50 sådana. Och jag rensade dem. Där har vi den. Blå attack igen. Eller vi måste ha kommit in i sånt här stim. Vad händer nu? Det är någon som skjuter där ju. Men varför skjuter han på mig? Vad håller han på med? Men va? Är detta någon riktig människa? Eller vad är detta? Nej, jag når ju inte han. Va? Kan man skjuta sönder den? Vad håller han på med? Han simmar emot ströms. Det går inte. Ja, han är död. He's eliminated. Har vi inte massa norrlänningar i chatten? Kolla. Jag var här igen då. Nya fiskepölar. Nya möjligheter. Jag får upp en AR. Oh, den där. Hade haft den förra gamet. Då hade jag tagit han. Eller hur? Det kan väl alla vara överens om. Han hade 30 uppe kvar. Den där tar väl mer 30 från än den blåa. Där har vi den och där har vi den. Så. Inga shields. Men det gör inget. Det gör inget för tillfället. Nu ska gå och döda någon. Jag hade nog hellre. Oj. Var skjuter han ifrån? Där är han ju. Nej, jag måste dra den här rakt i facet. Han vill ju ha den. Rakt i facet. Mina grannar måste ju tro jag är fan. Men vet ni vad? Jag bryr mig inte om mina grannar tycker det. För att jag vaknar varje morgon om att mina andra grannar sjunger opera. Han får lite tillbaka nu. Varje morgon vaknar jag av operasång. Och det här är på riktigt. Så, varje morgon. Hallå Isabel. Att vi vaknar av opera. Om jag hade blivit erbjuden en pizza här nu. Eller panerat torsk med den här vita såsen som man fick i skolan. Så hade jag tagit panerat torsk. Alltså vad är det som händer? Är det torskar eller fiskar? Eller vad är det som gör att jag sätter alla rakt i facet? Va? Nej, nu får jag nu lugna ner mig lite. Nu är jag lite overhypad. Det här är inte bra. Okej. What you want, what you do, what you do. Nå, kan du inte... Kan du inte det här med gravitationen? Man flyger ju alltid neråt.
Kan du inte det med gravitationen? Ska jag lära dig? Ha? Du flyger neråt. Så, nu kommer du flyga neråt. Det innebär gravitation. Och det är för att jorden snurrar runt en axel. Som heter... Fan. Vad heter jordens axel egentligen? Är det någon som vet? Jordens axel. Är det den som heter Rear Delts? Nej, skoja. Jätt! Ja. Nu behöver jag chilla lite alltså. Ja, vet du vem som är kung? Yes, Carl Fredrik Gustav Alexander den tredje. Eller vad han heter. Är det någon som vet vad kungen heter utan att googla? Per. Det var rätt kul. Tänk så hade kungen hetat Per ändå. Inte för det något fel på Per, men det känns inte som ett kungnamn. Det kan något Emil. En kung hade inte kunnat heta ett Emil. Det är absolut inget kungligt namn. Gustav är det mest kungliga namnet. Eller? Det här är så mycket folk så jag vet knappt var jag ska börja. Ge oss tillbaka hunting riflen. Eller? What you need? The hunting rifle back. Alltså, till och med mina arar ser rakt i facet. Vänta, dog han? Dog båda? Det låter som jag hör han också, eller? Nej, han dog nog. Rakt i facet. Nu behöver vi ta... Vi behöver ta det chill. Han sitter ju där uppe. Var redo här nu. Siktar han mot mig? Var redo här nu. Så fort han gör sitt misstag. Jag vet inte om jag ser han siktar mot mig eller vad han håller på med. Jag vill ta han innan jag drar härifrån. Okej. Han har väl inte kommit på party. Vi ser här, det är svettlobbys deluxe. Kan inte jag få möta typ bottar? Typ han jag mötte i början. Kan det inte vara så hela gamet så jag bara kan liksom klara challenge på challenge hela tiden? Jag tar ju all energi jag har på en hel dag att klara de här dumma challengerna. Jag lär dig också om gravitation eller? Ja, jag har redan lärt en annan spelare om det. Är det dags för din tur? Vad flör han? Nej, han flör dit. Gravitationen går neråt på grund av jordens axel. Men. Ska jag lära han igenom gravitationen eller? Nej, där lärde han mig lite. Hur fan står det upp? Det där är bara lite weird. Att det, är det ett svävande... Ja, vem kvar? Kör vi. Ja, min sanna dag. Sju kills, men frågan är, är det en hail-off? Ska jag avsluta den här challenge på en tråk-hail-off? Är det det vi har kommit till? Fyra fiskar. Då vill jag fråga er en grej. Hur mycket healar de här floppersarna? För det här är ju specialfloppers. Är han ovanför mig?
fattar ingenting. Är det över för mig? Du får is, ja, men det är lugnt. Tre kvar, sanningens ögonblick. Räcker det för en heal-off? Ska jag klara fiska upp mina vapen-challengen? Försök nummer två. Vad tror ni? Har jag några believers? Då får ni tre kvar. Där har vi den. Jag måste bara ut och dansa här. Nej, fan. Kolla, jag glider, moonwalkar igenom hela mappen. Nej, okej. YouTube. Går du vinna när man bara fiskar upp sina vapen? Det gör det min sanna dag. Tog två försök. Alternativ nummer B hade rätt, för det tog lite strax under en timme, 48 minuter. Och det var det jag också sa. Alternativ B, ni hade rätt. Och gillar ni det jag gör, tumme upp. Så ses vi. Peace out.